Välkomna! Idag ska jag få slå våra nya järnklubbor AI Smoke här nere i Spanien. Vi är lite söder om Barcelona på Infinitum, så att, häng på! Ja, det är alltså de första slagen jag ska få slå med våra nya produkter AI Smoke. Man är alltid sugen på att slå nya grejer, så att det här är en produktlinje som är för den spelare som behöver lite mer hjälp. Vi har ju Apex-serien som är lite mer för de bättre golfarna, så det här är ju produkter som ska göra att det blir enklare för många av våra svenska golfare att få upp bollen i luften och komma närmare pinnen. Så att i själva serien så finns det tre olika modeller. Vi jobbar med AI Smoke som är den produkten som jag tror kommer vara den som säljer mest i Sverige. Det är en full hollow-konstruktion som gör att själva klubban då är luft i klubban. Bakom träffytan som är en face cup då. Bakom träffytan har vi urutan också som gör att du får skön och mjuk känsla och även ett bra ljud i produkten. Det kan vara väldigt svårt just med full hollow-konstruktion, men det har vi lyckats väldigt bra med tidigare. Så det ska bli kul att se hur den här produkten låter och känns för min del. Kollar man på just på själva bladet på alla de här tre modellerna så är de lite längre än tidigare modeller vi har haft. Och det är mer att du ska få större träffyta. Den här Smart Face-träffytan som vi har i vårt nya sortiment AI Smoke, det gör ju att det blir större sweet spot. Vi har haft över 250 000 slag utav vanliga golfare för att skicka in den informationen in i våran AI-dator. Och det gör att vår face cup är olika tjock på olika delar som gör att vi har sweet spot egentligen över hela träffytan. Tittar man på HL då, AI Smoke HL, som är ett ännu längre blad. Det är inte en full hollow-konstruktion, det är en cavity back. Som gör att det är en lite annan känsla i den här produkten, ska det vara. Plus att den här är gjord för att få maximal hjälp att få upp bollen i luften. Så jag tror det här kommer passa väldigt många av våra svenska golfare. Och en sak vi har jobbat med både i Apex-sortimentet och nu i AI Smoke-sortimentet. Det är den här lilla läppen som vi har slipat bort. Som gör att klubban ska gå lättare ner i gräset, igenom gräset utan att tappa fart och kontroll. Så det ska bli lättare att hålla bladkontroll till helt enkelt. Då. Sen har vi en tredje modell som heter AI Smoke Max Fast, som är en produkt för den som behöver maximal hjälp att få hastighet och bollen upp i luften. Men vi drar igång. Jag börjar med vanliga AI Smoke. Som ska vara den är rätt bred produkt tycker jag. Det är ju för den golfaren som behöver lite extra hjälp och även lite extra längd. Så jag tror att den här produkten kommer gå lite längre än vad mina Apex-klubbor gör. Och det här är ju en perfekt produkt för den kunden som kanske har tappat lite längd sista åren, vill ha en skön känsla och även då få lite extra längd. Så jag drar iväg några kulor med den här. Och idag så ska jag slå på våra nya Chrome Tour X. Ja, det ska bli riktigt spännande. Det är ett Elevate 95 stiftskaft har jag i handen. Borde passa rätt så bra för mig. Alltid kul det här första slaget. Hur kommer klubban kännas? Ja, den drog iväg hyfsat den där. Som sagt var, det här är en klubba som är byggd för den som behöver ha mera hjälp och lite extra längd. Första känslan fick i bollträff att den var en solid bollträff. Den var inte klickig eller någonting så, den kändes solid. Och det tycker jag är riktigt bra. Siffrorna här då, vad man kan se. 168 carry för min del. Utgångsvinkel på 14, du har spin på 5 och 4. Så lite lägre spin än vad jag har i Apex-modellerna. Därför gick bollen lite längre. Men vi tar den till. Och det här var alltså vanliga AI Smoke. Ja, den här var fin. Det där är ett bra slag. Ja, riktigt fin. Han går som raketer för mig. Återigen. Bra fart i bollen. 129 bollhastighet. En carry på 170. Och som jag sa innan, det här är inte en produkt som jag kanske ska ha bägen. Det här är ju för medelgolfaren som behöver mer längd. Och det vi har gjort i det här sortimentet är att skaften är lite längre från start. Så vi har ökat 0,25 tum. På de här klubborna för att få lite mer hastighet i klubban då. Man kan naturligtvis beställa custom att man går ner till standardlängden på klubborna, men det gör att du får lite mer hastighet i bladet. Men det här var alltså AI Smoke. Träffen riktigt bra, solid träff. Du
Du känner vad bladet är någonstans. Och då gick det som en raket för min del. Ja, går vi till HL. Just den här nya designen som vi har på våra blad, ett längre blad, det tilltalar mig. Jag tycker det känns lätt att komma åt den, lite grann som när jag pratade om fairwayklubben, att de är lite tunnare i bladet, lättare att komma under bollen och få på den. Så att jag testar den här HL:en. Här har vi ett regular skaft 85 Elevate. Också solid träff. Riktigt bra. 173 carry. Bra spin. 5,3 på den i spin. Lite mer spin än den vanliga AI Smoke. Men känslan var väldigt solid. Det är en cavity back. Så det är liksom, det är ingen luft i själva klubbhuvudet. Jag slog den lite sämre dock. Men bra känsla. Lite större huvud än tidigare. Det är ju en topplinje som är rätt så grov, men de har gjort det på ett väldigt effektivt sätt. Att det är blankt bakpå och sen är det lite mer borstat uppe på. Det gör att topplinjen känns tunnare än vad den är, och det tycker jag är väldigt positivt. För ibland kan det kännas som att topplinjen är rätt så grov på de här klubborna som är för den här typen av golfare. Då. Så det känns väldigt bra. Vi tar en till. Den där är mitt i bladet. Riktigt fin. Den ligger också på 173 i carry. Så den går ju väldigt, väldigt långt. Tittar man varför den går så pass långt för min del, det är ju att spinnen går ner lite grann. Som jag sa tidigare, den är mer designad för den golfaren som behöver mer hjälp. Men otroligt härlig känsla i dem. Just att man känner bollträffen på ett skönt sätt. Liten kort summering då. Tre olika modeller har vi. Vi börjar längst upp, AI Smoke. Den produkten som vi tror väldigt mycket på i vår region. Just för att den är lite bredare. Den kommer passa väldigt många golfare. Du får extra längd, skön känsla. Och den nya teknologin då med AI Smoke träffytan som vi har i vårt AI Smoke sortiment då. Smart Face. Som gör att du har sweet spot över hela klubban. Och sen går vi till HLN som är lite längre och större blad. Cavity back gör att du får mycket vikt under bollen. Gör att den launchar lite mer. Och att den är slipad då på ett visst sätt här så den inte ska fastna i gräset. Och sen har vi då AI Smoke Max Fast. Som är alltså den som är den produkten som behöver maximal hjälp att få upp bollen i luften helt enkelt. Och det är ju en produkt som passar väldigt bra för seniorer, damer. Så det kommer bli, tror jag, en stor säljare hos oss också. Boka tid, custom fitting hos er Callaway Shop i närheten. Och testa de här produkterna. Det finns flera möjligheter till att byta skaften. Och det här är en produkt som kommer fungera väldigt bra för många golfare. Tack för mig!